Riksarkivets utgångspunkt för och krav på den offentliga förvaltningen och då den statliga förvaltningen i första hand är utgångspunkterna vi har i arkivlagens tredje paragraf, att man ska arkivera och vårda, eller vårda sin information och arkivera den på ett sådant sätt att den är tillgänglig och kan användas för rättsskipningen, för förvaltningens verksamhet och för framtida forskning. Det är den utgångspunkten som finns i arkivlagstiftningen, men nu har vi också fått ansvar när det gäller frågor om PSI, Public Sector Information, och vidareutnyttjandet. Och man kan se att den här struktureringen och hanteringen av informationen som var tidigare, från att vi hade den bara i vår egen verksamhet och den var vår information, går till att bli, ja, den skapas ju för vår verksamhet. Vi får in information via inkommande handlingar och inkommande brev på alla möjliga sätt. Vi i statlig förvaltning och kommunal förvaltning, vi upprättar handlingar i vår verksamhet. Men där slutar det inte, att vi liksom när vi är färdiga med det sen kan skicka det till arkivet. Nu ska samma information kunna utnyttjas för att skapa tillväxt, skapa tjänster och egentligen vara öppet tillgänglig. Det sätter nya förutsättningar och krav på hur vi faktiskt hanterar den här informationen. Ni får ursäkta mig om jag stannar, gör såna här konstpauser. Jag måste bara samla ihop mig. Jag har fått lite utmaningar idag. Vad behövs för att vi ska kunna uppnå regeringens mål om tillgänglig information, öppna data, data för vidareutnyttjande? Jo, det första är ju att det faktiskt finns en vilja och incitament för att se på sin information från de ögonen. Det krävs också resurser för att kunna göra det. Kunskap. Och det som vi vurmar för, och den goda offentlighetsstrukturen, den som regleras i TF men också i offentlig- och sekretesslagens fjärde och femte kapitel, det som sätter ramarna för den offentliga förvaltningsstruktur av sin information. Hittills har man kunnat se på informationen på det sättet att vi värderar den utifrån vår egen verksamhet, vi sparar den så som vi behöver den och bevarar den så som vi behöver den. Det är ju ett cyklopens sätt att se på informationen. Det vi behöver idag, det är ju att gå från att vara cykloper till att ta på oss Argos-synen med de 100 ögonen. Vår information har olika värden och kan ses utifrån olika perspektiv. Och det sätter ju då utmanar eller skapar möjligheter för oss när vi ska strukturera informationen. Vi säger ju att vi tycker att vi behöver flytta fokus kanske lite i den här diskussionen som finns idag om tillgängliggörandet och utnyttjandet. Det är ju målet. Men när vi tittar på vår information så kanske vi måste flytta det till fokuset. Vad händer när vi upprättar informationen?
den här informationen som vi upprättar eller begär in från medborgare och företag, vad kommer den kanske kunna användas till? Och vi har ju inte hela bilden, men vad Anna från Stockholms stad idag som sa att vi kan ju inte se vad användarna behöver om 5-10 år. Men man måste ändå lyfta sig och se på informationen utifrån att den ska kunna användas. Och samtidigt uppfylla de krav vi har på insyn, rättssäkerhet, struktur som gör det att man förstår det som vi inom arkivvärlden kallar för proveniensen. Vi ska ju kunna förstå informationens hela livscykel under hela tiden. Vi måste förstå varför informationen tagits in, hur den har tagits in, när den har ändrats, varför den har ändrats. Det fokuset är ju kanske inte helt nödvändigt när vi säger att vi vill ha tillgång till vissa delar av datan för vi vill bygga en tjänst. Vi vill kunna plocka lite russin här och där. Och det är ju liksom, det är så det ska vara öppet och tillgängligt. Men vad ställer det för krav på oss i offentlig förvaltning när vi värderar vår information, när vi strukturerar den, när vi lagrar den? Jag fick höra ett exempel där. Jo, vi bevarar alla digitala signaturer som vi har på den informationen vi får in. Men vi gör det i en annan databas. Och då blir min första fråga, hur kopplar man ihop det svar eller den ansökan man har fått in med den signaturen? Där har man plötsligt tappat länken. Och det är ju så. Den information som skapas i offentlig förvaltning har ju ett syfte för verksamheten och den ska ju följa sitt flöde om man ska kunna ha den här spårbarheten och synligheten. Men hur lagrar vi den då för att den också ska kunna vidareutnyttjas? Hur skapar vi förutsättningarna för just det här att kunna plocka den information man vill ha eller behöver? Att vi inte lämnar ut överskottsinformation till någon som vill åt en viss information men inte allt. Hur väljer vi ut den? Och det finns ju ingen given struktur för det, utan den måste varje organisation titta på och skapa sin egen värdering av informationen. Samtidigt så måste det ske på ett samordnat sätt så att vi inte möter användarna, företagarna och näringsidkarna med olika standarder och olika former. Det tror jag är en stor utmaning för offentlig förvaltning, att hitta den här likheten. När vi går till den lagstiftning som PSI-lagen och ser vad som ställs för krav där ställs det inga sådana krav. Det finns ingenting som säger hur det ska lämnas ut. Det finns inget som säger vad som överhuvudtaget ska tillhandahållas. Allt sånt är ju myndigheten, organisationen som ska sätta upp en bild av det. Det som finns ett krav på,
det är att man ska göra en förteckning över den information man har som är tillgänglig. Samtidigt så har vi ett krav enligt arkivlagen och våra Riksarkivets föreskrifter att man ska ha en arkivredovisning som och en arkivförteckning och en arkivbeskrivning där man redovisar vilken information som finns i myndigheten, var man kan hitta den. Där är det ju upp till myndigheten att beskriva sin verksamhet och den information som finns och hur väsentlig den är. Så och den informationen då ska hållas tillgänglig antingen på sin egen hemsida eller på de här PSI eller informationsförteckningar för PSI för vidareutnyttjare kan ju hållas ordnade på sin egen sida men också läggas upp på en portal som vi tillhandahåller som heter öppendata.se. Men det är ganska få som har gjort det ännu. Och det här är ju ingen ny lagstiftning. Det här har ju funnits sedan 2014. Så frågan är hur långt har man kommit på myndigheten att faktiskt titta på sin information utifrån den aspekten? Arkivförteckning eller arkivredovisningar, det finns. Och det är ingen större skillnad på det. Det är bara på arkivförteckningarna och den här informationsförteckningarna. Det som skiljer dem åt, det är syftet för att man för de här arkivförteckningarna. Vi har också fått i det här sammanhanget möjligheten att föreskriva vad som ska ingå i de här förteckningarna. Och vi har ju då förstås också den vanliga tillsynen som vi har på Riksarkivet över att myndigheterna följer den arkivlagsföreskrifterna och våra föreskrifter. Men det räcker inte. Vi känner att nu måste förvaltningen ändå ta den här synen på informationen ur ett bredare perspektiv. Vi överhuvudtaget, och det gäller inte bara för att kunna använda den återutnyttja den eller lägga upp den som öppna data och göra den tillgänglig. Överhuvudtaget så är det så att ska vi digitalisera så får vi andra möjligheter att använda informationen, men det ställs också andra krav på hur vi dokumenterar den informationen. För förut så kunde man skrev på det här beslutet och så gick det till registratorn och registratorn stämplade den och sen gick den efter en tid in i arkivet. Den är lättare att få tag på och få hela uppfattningen av informationen, vem som har skrivit på, när det beslutades, när det arkivlas. Gör vi det här i en digital värld så kan man splittra upp det på flera databaser. Man kan ha olika system, men det är inte lika lätt att få ihop kontexten om man inte faktiskt märker upp informationen, länkar informationen på rätt sätt, gör att den är sökbar på rätt sätt. Och logiken kan ju se olika ut för de olika myndigheterna och verksamheterna. Men den ska ju finnas där och den ska finnas dokumenterad. Och gör man det på ett strukturerat sätt från det att informationen kommer in, skapas i myndigheten eller samlas på något sätt, så har man också resultatet för våra krav på Riksarkivet att det faktiskt arkiveras och samlas på ett sätt som är utifrån tryckfrihetsförordningens krav, eller inte krav men syftet med tryckfrihetsförordningen, offentlighetsprincipen. Men också kan man strukturera det för att kunna använda det som öppna data,
man kan lämna ut det som, lägga upp det som öppna data och länkad data. Man kan lägga upp det som eller låta det vara till vidareutnyttjande. Men det skapar också en stor resurs inom den egna förvaltningen och den egna verksamheten att göra saker på annorlunda sätt. Så vi står inför en helt ny men vi står inför nya möjligheter att se på vår information. Jag tror att jag fick fram Noras budskap, Nora som skulle ha stått här idag. Och jag hoppas att jag inte varit totalt obegriplig i mitt framförande. Och nu undrar jag om ni har några frågor. Får jag ha en fråga? Ja. Ann-Helenius fick frågan om man gör några ekonomiska besparingar i digitaliseringsavtalet. Har du någon ström? Ja. Så det här? Digitalisering kostar. Utan det man får tillbaka det är... pengar att öppna upp sin data. Det kostar pengar att öppna upp. Jag tror att där behöver vi inte... Det är olika aspekter på det. Det kostar pengar att öppna upp sin data på grund av olika skäl. Dels är det tekniska investeringar och tekniska behov, utvecklingskostnader. Men också lagring är dyrt, även fast man inte tror det. Men sen finns det också att i offentlig... Nu kliver jag tillbaka till min tid i regeringskansliet. Det finns en... Kostnaden, eller finansieringen... av mycket av offentlig förvaltning sker ibland med avgifter. Och framförallt när det gäller just tillhandahållande av information. Den är ju avgiftsbelagd. Och till den delen får ju inte offentlig förvaltning något anslag. Så det är klart att det blir... Ska man tillhandahålla den gratis som öppna data, då måste man få till en annan finansiering. Och det är väl det som man kanske... Och det tror jag faktiskt att regeringen och regeringskansliet är fullt medvetna om. Den problematiken. Men där pågår det ju en dialog. Sen vad vi gör... det är väl att vi pekar på de här olika punkterna. Nu har vi precis fått det här uppdraget. Och vi... Vi har till nästa år att mejsla fram hur vi ska jobba. Men här sitter vi då i en dialog med regeringskansliet om vad det här verkligen betyder och vad det innebär för den offentliga förvaltningen. Jag vet inte om det var riktigt svar på din fråga, men ja, det kostar. Ja, det var svar. Tack. Jag har en mick här om... Ja? Ja, kanske... Ingen? Då är det så här. Det finns en, jag vet att jag var väldigt förvirrad, för jag är lite chocktillstånd fortfarande över vad som liksom hänt under förmiddagen här. Men är det någonting som jag vill att ni ska ta med er härifrån, och som jag brukar säga, det är liksom, när ni tänker över er information och vad ni ska göra, så tänk struktur. Det ska vara en hållbar struktur framåt. Men också, som är jätteviktigt och som ibland är väldigt luddigt, vem ansvarar för vad och när? Vi på Riksarkivet får oftast frågan,
Är det här allmänna handlingar? Behöver vi bevara det här? Vad är det här för någonting? Hur ska vi göra här? Vi kan inte svara på det, för vi kan inte er verksamhet. Och vi har inte det ansvaret. Det är ni i verksamheten som ska skapa rätt struktur, men också se att det är ni som ansvarar för den information ni har. Och att ni gör det på rätt sätt enligt lagar och behov. Ansvaret ligger hos er. Och det är liksom, ni kan glömma allt annat jag har sagt, men struktur och ansvar, det hoppas jag att ni tar med er i det här fortsatta, i ert fortsatta utvecklingsarbete. Då tackar jag.